jag tänkte börja prata lite om höstens mode. Och nu har vi fått i jättefina sammetskängor. Svart, grått. Mycket sammet i modebilden. Och mocka. Jättesnygga tjejsebots. Och sen ska jag berätta att i år har vi satsat ordentligt på ett varumärke som heter Caprice. Det är tyska skor med bekväma och sköna läster. Klassiska modeller med lite touch. Jättesnygg bordeauxkänga i mocka och svart. Mjuka sköna sulor. Lite tuffa boots med lite grövre platåsulor som också är i modebilden. Sen ska jag visa den här sneakersen också sammet. Det är Steve Madden. Kamouflage med sidenband. Jättetuffa. Också ett nytt märke som vi har börjat med nu. Ett sneakersmärke EG & Company. Otroligt behagliga skor. Med inbyggd kirklack och lite bling-bling. Dubbla blixtlås. Jättebekväma och roliga i sin form. Det man börjar med nu, övergångsskor, promenadskor. Gabor, grå mocka med mikrosula. Otroligt lätt. Detta också Gabor, lack, svart lack. Och en mocka i Gabor också. Snyggt till kostym. Även snyggt till klänning och byxor. Användbara skor innan man börjar med kängor eller stövlar. Bekväma sköna boots med lackdetaljer, mocka, lätta sulor och löstagbara innesulor. Så du får plats med egna inlägg och dragkedja. Nätta och lätta och snygga. I modebilden har vi också riktigt lårhöga stövlar. En riktigt läcker grej med, som är riktigt, riktigt hög med snygg, bekväm klack. Och en sån lite grövre klack. Lika hög. Och en sån med lägre klack, inte fullt lika hög. Så det är tre stycken höga modeller om man vill prova något sånt i höstvintern. Yeah, exactly.